Idag spreds en fake news-artikel om självmord bland unga ensamkommande som en löpeld genom statens olika propagandaorgan. Rapporten kräver akuta preventiva åtgärder. Granskning Sverige kan nu visa att om antalet medelvärde på självmorden de senaste 3 åren använder sig av korrekta populationstal och åldersgrupper, ja då existerar ingen skillnad i suicidfrekvens. Huvudförfattaren Elinor Mittendorfer-Rutz är en asylaktivist från Österrike. Varför har ni inte jämfört suicidfrekvensen mellan män och män? Varför har ni tagit med kvinnorna? Kvinnorna har ju också en suicidrisk. Det är ju möjligt att göra så, men vi vill göra det för hela den gruppen av asylsökande, så att säga. Och då finns ju i populationen också i några kvinnor, även om det är få. Jo, men alltså att om du tittar på suicidfrekvensen då, så är ju bland de som är ensamkommande då är det väl 80-90% som är män. Och om du jämför det mot befolkningen i sin helhet så är det 50% som är kvinnor, och där har du ju en mycket, mycket lägre suicidfrekvens hos den kvinnliga befolkningen. Jo, det är sant. Det är sant. Så att där får du ju, det kan jo, du ju, om faktorn för män är 3 gånger så stor där då kan du ju få ett ganska stort fel i analysen. Ja, det är inga fel i analyserna, men grejen är så att vi ville ha ett suicidtal för hela den gruppen och inte bara för män. Ja, för i det här fallet handlar det ju om 0 kvinnor, va? Och 12 män. Ja, men i populationen är ju kvinnor. Vi har räknat så att säga. Jag förstår din poäng, men vi vill räkna för suicidtal för hela den populationen. Granskning Sverige bevisar här alltså att forskarna på Karolinska har använt sig av en dubbelt så stor population för svenskarna, vilket ger ett fel på en faktor 2. Ja, men när du tittar på åldrarna då, om man tittar på åldersgruppen 25-44, där är det ju ungefär 2-3 gånger så vanligt med självmord som gruppen 10-21 då. Ja, det stiger med åldern, så sitt frekvensen, det stämmer. Ja, så att när du kommer upp över 25 år och går upp mot 40 så ser det ut som frekvensen är kanske i snitt 3 gånger så hög. Och skillnaden mellan män och kvinnor blir också högre där då, just i den gruppen. Ja, men vi har ju tittat på barn och unga. Jo, inte men på äldre. Ja, alltså du har tittat på människor som har uppgett att de har en viss ålder. Du vet ju inte hur gamla de är, så att det är ju möjligt att de kan befinna sig i den gruppen mellan som är 25-44. Nej, det vet ju inte hur gamla de är. Vet du hur gamla alla ensamkommande i Sverige är? Vi vet, den informationen som vi har från Migrationsverket, och då vet vi hur gamla de är, ja. Ja, men det har ju framkommit att en väldigt, väldigt stor andel av dem har ju ljugit om sin åldrar. Det är möjligt, men de är inte 45 i alla fall. De är individer 18 eller 45, det ser man ju med blotta ögat, eller? Ja, alltså man ser ju med blotta ögat på bilderna från de här boendena som folk åker och fotograferar sig med. Då Löfven har ju fotograferat sig tillsammans med de andra politikerna och fotograferat sig tillsammans med dem. Och kronprinsessan Victoria har fotograferat sig tillsammans med dem. Förlåt. Då ser man ju tydligt på de bilderna att de inte är mellan 15 till 17 utan att de är mellan 25 till 35. Just det. I denna del visar Granskning Sverige att Elinor har jämfört 2 helt olika åldersgrupper, nämligen svenska ungdomar och ensamkommande som är betydligt äldre än vad du uppgett. I det övre åldersspannet är suicidfrekvensen hela 3 gånger så hög enligt statistiken. Hela Elinors originalfaktor på 10 är därmed helt eliminerad, och statlig massproduktion av fake news i samarbete med Karolinska fullt bevisad.